Ja, hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till årets lansering av Djurvänlig kommun. Det är ju en årlig mätning som vi gör just för att ta tempen på kommunerna och deras arbete med djurvänliga val. Här undersöker vi hur djurvänliga kommunerna är och hur trenderna ser ut. Mitt namn är Sebastian Wiklund och jag jobbar som samhällspolitisk chef hos oss på Jöns Rätt till vardags. Och det är jag som ska moderera och leda det här samtalet. Upplägget idag, det är som så att vi kommer få en presentation om årets samlade data från Djurvänlig kommun. Därefter så kommer vi få en dragning om djurvälfärd hos kycklingar. Något som hjälper oss att förstå varför det är viktigt att tänka på djurskydd vid upphandling. Vidare får vi höra hur Helsingborg arbetar med att eller deras arbete som de har haft för att jobba väldigt medvetet med upphandling för bättre djurskydd. Sen är det dags att presentera 10-topplistan med de djurvänligaste kommunerna i Sverige 2024. Därefter så ska vi få prata med en representant från vinnarkommunen. Frågor tar vi in ifrån er i publiken under webbinariets gång. Det är då till att skriva i chatten så tar vi emot dem. Skriv frågorna direkt där och så fort ni kommer att tänka på dem så lyfter jag in frågor allt eftersom när det passar. Så ja, jag tror att det var allt. Nu tycker jag att vi drar igång. Cecilia Mille, sakkunnig inom hållbarhetsfrågor hos Jöns Rätt. Varmt välkommen. Tackar. Det är du som är ansvarig för Djurvänlig kommun och har arbetat mycket med detta. Det är ett stort jobb. Det är det. Vill du börja berätta lite om årets undersökning? Det ska jag göra. Tack så mycket Sebastian. Och jätteroligt att ha er alla här och lyssna idag. Jag kommer berätta om hur undersökningen är gjord, vilka områden som den berör och kort om resultatet. Djurvänlig kommun har genomförts varje år nu sedan 2019. Så det är den sjätte rankingomgången vi presenterar här idag. Djurens Rätt strävar i det här arbetet efter att både inspirera kommunerna till att sätta ambitiösa mål och också efter att vara ett stöd i kommunernas arbete med att uppfylla mål som de redan har. Och vi gör det här genom att dela med oss av vår kunskap och genom att sprida goda exempel kommuner emellan. Och det arbetet ligger i fokus under resten av året, ganska mycket för mig. Ni hittar också material med goda exempel och tips för kommuner på vår webb. Undersökningen som ligger till grund för rankingen består främst av en enkät om kostfrågor. Både satsningar på växtbaserad mat och djurskyddskrav vid upphandling av animalier. Mest fokus ligger på den mat som serveras i skolor och förskolor. Och den här kostenkäten står för ungefär 90% av den totala maxpoängen. Enkäten om maten kompletteras sen av en mindre enkät som berör användning av påskfjädrar, begränsning av fyrverkerier och åtgärder för att skydda djur vid valborgsfirande. 192 av landets 290 kommuner har svarat på hela eller större delen av årets undersökning. Vilket motsvarar en svarsfrekvens på 66%. Vid offentlig upphandling av animalier som kött och mjölk och ägg så har kommuner möjlighet att ställa vissa djurskyddskrav som är formulerade av upphandlingsmyndigheten. Djurskyddskraven rör uppfödning, transport och slakt och finns på olika nivåer. I vår undersökning så har vi två olika nivåer i poängsättningen. Och där den lägsta poänggrundande nivån motsvarar regelverket för svensk djurproduktion. Och eftersom den nivån exempelvis inte ställer krav på att kycklingar och grisar ska få vistas utomhus så ger vi en högre poäng om kommunerna ställer mer långtgående krav. Under det här eventet har vi extra fokus på upphandlingens betydelse för djurvälfärden hos kycklingar. Och anledningen är de allvarliga djurskyddsbristerna i kycklingproduktionen och den nya möjligheten som nu finns för kommuner att välja bort så kallade turbokycklingar, alltså de raser som drabbas av störst problem. Förra året släppte upphandlingsmyndigheten ett kriterium för detta och Djurens Rätt ser en stor potential för att det ska kunna bidra till förbättrad djurvälfärd. Och nu
går jag över till att prata lite resultat av årets undersökning. Och ett väldigt glädjande resultat tycker jag är just det stora intresset som kommunerna har visat för det här att välja bort turbokycklingar. Mer än var fjärde kommun i undersökningen svarade att de kommer att använda det nya kriteriet, raser med begränsad tillväxthastighet som det heter, i kommande upphandling. Och här, i den här frågan gick det alltså att kryssa i flera svar samtidigt. Och som ni ser ställer de flesta kommuner idag krav i nivå med svensk regelverk. Men det är alltså något som kan komma att ändras ganska snart om inte producenterna ställer om tillräckligt snabbt. När det gäller andelen växtbaserad mat som serveras så uppger nära 70% av kommunerna att de under det senaste året har minskat mängden kött som serveras. Och även här gick det alltså att kryssa i flera svar samtidigt. Att öka antalet vegetariska dagar, alltså då inget kött eller fisk serveras, det är en populär åtgärd som genomförts i 34% av kommunerna under det senaste året då. Och därtill uppger 17% att de har minskat serveringen av kycklingkött, vilket var fler än året innan. Det har också skett en tydlig ökning av andelen kommuner som alltid serverar veganskt till barn och elever som efterfrågar det. Alltså som har ett sådant beslut på kommunnivå. Och det rör sig om en ökning på ungefär 10 procentenheter. Och det innebär att runt 70% av de svarande kommunerna nu har detta på plats. Och branschföreningen Kost och Närings nya rekommendationer om att som huvudregel erbjuda vegansk mat till alla individer som önskar det tros ha bidragit till den här ökningen. Var femte svarande kommun har också ökat andelen helt växtbaserade rätter på den ordinarie menyn. Och kommunerna brukar varje år i enkätsvaren ange att den viktigaste faktorn hos dem för att främja utvecklingen av växtbaserad mat är inställningen hos bland annat eleverna och så även det här året. Och Djurens Rätt har därför startat upp ett pilotprojekt som syftar till att främja acceptansen för växtbaserad mat bland elever och pedagoger. Och i projektet så undersöks nudging-metoder för att göra valet av växtbaserade rätter både enklare och mer attraktivt. Och vi söker nu kommuner och skolor som är intresserade av att testa de här nudging-metoderna i sina skolrestauranger. Så ni som lyssnar och som representerar kommuner eller skolor och blir nyfikna på det här, vill ha mer information eller vill vara med, kan höra av er till den här adressen info@djurensrätt.se och skriva att det gäller då pilotprojektet i skolor. Finns lite reklam här samtidigt. Ja, när det gäller den här kompletterande undersökningen som jag nämnde i början så visar resultatet av den att kommunerna har klivit framåt i mer djurvänlig riktning inom samtliga undersökta områden jämfört med förra året. Och hela 96% av kommunerna anger nu då att de avstår från kommunalt arrangerade fyrverkerier. Så där, med den här introduktionen lämnar jag nu åter till Sebastian. Ja, men tack så mycket Cecilia. Väldigt intressant att höra om. Och jag tog särskilt fasta på att var fjärde kommun vill använda nya kriterier för att välja bort turbokycklingar. Det låter glädjande. Vi ska gå vidare. Vi ser ju att upphandling är en viktig del för kommunerna och att man engagerar sig i detta. Men hur viktigt är det egentligen? Vi vet vad som upphandlas får konsekvenser för djuren, men vilka blir dessa konsekvenserna? För att få en inblick i detta så har vi bjudit in djurens rättssakkunniga etolog Anna Herenius som är expert på området, särskilt gällande kycklingarnas levnadsförhållanden. Anna, välkommen. Du ska nu få berätta hur kycklingarna har det. Varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket. Ja, jag blir lite ansvarig för att prata om det deppiga. Hänger du med oss? Bilden är frusen för mig. Ja, jag har också en frusen bild. Hör ni mig? Ja, vi hör dig, Anna. Ja, men då pratar jag vidare så får ni se
min frusna bild helt enkelt. Det är alltså så många djur som lider på grund av människan, så vi behöver prata om djurskydd. Och de som är flest och har det sämst, som vi brukar se det på djurens rätt, är kycklingarna. Och då pratar jag främst om turbokycklingarna, de som har nämnt tidigare. De som är avlade för att växa så snabbt som möjligt på så kort tid som möjligt. Och idag är ungefär 98% av alla kycklingar som föds upp eller kläcks i Sverige turbokycklingar. Så det är ett utbrett problem som vi sakta då börjar se en ljusning i. Och en turbokyckling väger ungefär 40-50 gram när de kläcks. Alltså som min bakgrundsbild som kanske nu är frusen, men jag hoppas ni ser den. Och de skickas då tiotusentals till olika anläggningar ute i Sverige från kläckeriet. Och vissa kallar ju då de här anläggningarna för familjegårdar. Men där göds kycklingarna fram till sin slaktdag som är så tidigt som dag 28 till 35 dagars ålder. Och då väger en turbokyckling redan runt 2000 gram. Så det är en ökning med 5000% på en dryg månad. Och för vissa av er kanske det här låter som effektivt kött och någonting bra, men det här är varken bra för kycklingen eller hållbart i längden. För redan innan en månads ålder riskerar de här kycklingarna ökad risk för sjukdom. Och då har vi exempel som smärtsam bukvattusot, alltså att vätska tränger in i buken och trycker mot organ som lungor. Vi har ökad risk för rörelsestörningar. Men också plötslig död som faktiskt har en egen begrepp inom industrin. Sudden death syndrome. Jag testar och sätter igång min kamera igen. Bara. Men det här är alltså inte en framtidssäkrad produktion med turbokycklingar. De behöver extra näringsrikt kraftfoder och det är ofta innehåller sådant som skulle kunna gå till livsmedel direkt, alltså soja och spannmål, istället för att gå en omväg genom kycklingar. Och om det skulle bli varmare så har de här turbokycklingarna högre risk för värmestress. Så klimatförändring där vi får ett varmare Sverige är inte en lösning. Och om slakteriet skulle behöva hålla stängt på grund av en kris eller katastrof finns det en risk att de här problemen med sjukdom och ökad dödlighet eskalerar om de inte kan dödas i rätt tid helt enkelt. Och som ni kanske minns så har det ju varit en del skandaler som upptagits på senare tid. Aftonbladet har pratat om kronfågel och det har skett bojkott av kronfågel från kommuners håll. De visade upp bilder i 200 sekunder i deras program. Vi hade Uppdrag granskning, kycklingens pris i höstas. Där vi också fick se hur turbokycklingarnas föräldrar har det. För de här föräldrarna är också avlade för att växa så snabbt som möjligt. Men de måste leva längre för att kunna reproducera sig helt enkelt. Och då har de en restriktiv fodergiva. Alltså de kan inte få lika mycket mat som de skulle vilja ha. De tvingas idag gå kroniskt hungriga och vi ser en risk för kannibalism och andra onormala beteenden som följd. Och redan idag så är det minst 3 miljoner kycklingar, så alltså fler än det totala antalet grisar som slaktas för kött i Sverige varje år, som aldrig blir kött. 3 miljoner kycklingar blir aldrig kött per år, minst. För det här är de som upptäcks på slakteriet och kasseras på grund av skador eller sjukdom eller att de dött under transporten. Och det här upptäcks av veterinärer för att skydda konsumenter, men det är också dödlighet på gård som inte rapporteras. Så det handlar om miljontals liv.
Så för att minska lidandet, spara liv och minska onödigt svinn så måste vi se en övergång till mer hälsosamma raser. Och det här är ju raser som fortfarande växer förhållandevis snabbt, men inte det här hälsoskadliga snabba tillväxten. Så vi behöver börja någonstans, och någonstans kan vara att fasa ut turbokycklingarna. Det här har pekats ut som en av de viktigaste åtgärderna för att öka djurvälfärden i Sverige. Och ni som är med här och lyssnar men kanske inte ser mig är ju en del av arbetet. Som nämnt så kan offentlig verksamhet ställa djurskyddskrav i upphandling. Och nu finns det äntligen ett djurskyddskriterie där man kan välja bort turbokycklingar. Och det här kommer vi ju prata mer om senare idag också. Och alla här är ju också konsumenter. Som konsument kan man göra val att till exempel välja bort kycklingköttet helt från tallriken. Så för att sammanfatta så jobbar ju fortsatt Djurens Rätt med att kycklingar ska få det bättre och att fasa ut turbokycklingar. Och vi jobbar med att påverka både politiker och företag. Och genom välfärdspaketet European Chicken Commitment, ECC, så har ju redan företag som IKEA, Bastard Burgers och andra tagit ställning för kycklingarna. Och de säger då nej till turbokycklingar och ja till en bättre levnadsmiljö som ger kycklingarna möjlighet att bete sig naturligt. Och samtidigt så behöver vi jobba för att djurskyddslagstiftningen ska bli striktare så att det faktiskt skyddar djur från onödigt lidande så som den ska göra. Så jag hoppas vi tillsammans är en del av den här omställningen och gör skillnad för kycklingarna. Och jag skickar över till Sebastian igen och hoppas att ljud och bild funkar bättre snart. Ja, men tack så mycket Anna för den här väldigt viktiga dragningen. Jag tror att kunskapsnivån i allmänhet är alldeles för låg här. Men det är viktigt att man kommer ihåg att man vet att de här djuren har ett väldigt kort liv med hög risk för komplikationer helt enkelt. Men vi ska gå vidare för att vi ser ju att det finns ett stort intresse hos kommunerna att bidra till att förbättra djurvälfärden bland annat för kycklingar. Och därför har vi bjudit in Linda Bjale, livsmedelskontroller i Helsingborgs stad. För att vi ska få höra lite mer om hur en kommun arbetar som också ligger framkant på området. Välkommen Linda. Tack Sebastian. Vill du berätta vad som händer hos er just nu på det här området? Just nu generellt så har vi väldigt mycket livsmedelsupphandlingar i alla möjliga olika stadier. Vi har precis tilldelat huvudgrossist. Vi köper livsmedel för ungefär 80 miljoner kronor per år. Och i den här upphandlingen så ställde vi krav på det vi kallar bakomliggande bevisning eller bakomliggande dokumentation. Och det gjorde vi bland annat då på ett antal kycklingprodukter. Alltså att man begär in bakomliggande bevisning på att man uppfyller ett krav på vad kan vara transport eller GMO-fritt eller vad det nu kan vara. Och sen så ställde vi även krav på en position i alla fall på långsamväxande kycklingar. Med begränsad tillväxthastighet. Vi kommer även inom kort göra en färskt köttupphandling där vi också tittar på att ställa på ytterligare positioner. Vi som många andra kommuner köper ju väldigt mycket kyckling. På gott och ont. Jag kollade lite i statistiken att vi köper ungefär 70% av det köttet vi köper i Helsingborg är fågel. Så att vi köper ungefär 104 ton per år. För ungefär 8 miljoner kronor. Nu är vi ju en medelstor kommun eller vad man ska säga. Det finns ju de som säkert köper betydligt mer. Och vi har ju ökat kycklinginköpen ungefär 30% de senaste 6 åren. Och det är ju just som vi kommer komma in på sen. Att det är ett billigt livsmedel. Men annars, jag sitter ju även med i, du nämnde kost och näring där innan Cecilia. Jag sitter med som sammankallande i den gruppen som har hand om upphandlingsfrågor inom kost och näring. Och där har vi senaste tiden haft väldigt mycket fokus på transparens och spårbarhetsfrågan. För det är ju ett jätteproblem inom livsmedel att vi inte riktigt kan lita på det som offereras i de här upphandlingarna. Utan att vi måste då ställa de här kraven på bakomliggande bevisning. Så att
Det håller på att ändras lite. Jag sa här i inledningen innan ni andra var med att jag har jobbat i branschen i nästan 20 år och det har ändrats väldigt mycket. Det här med hur pålästa kommuner är och vilka krav vi ställer och vilka krav vi ställer på uppföljning. Så att just nu pratar vi mycket om hur ska vi veta att det skattebetalarnas pengar går till verkligen uppfyller de kraven som är viktiga för oss. Bland annat då djurskyddskrav. Men vad skulle du säga, vad är det som behövs eller vad är det som behöver hända för att egentligen få fart på den här omställningen av den konventionella kycklingproduktionen i Sverige så att vi kan börja fasa ut turbokycklingar till förmån för annat? Vad tror du? Ja, en del är väl det ni var inne lite på innan, just granskningen i media. Att jag tror aldrig det har pratat så mycket kyckling som det gör nu. Både man tänker i branschen och även privat så är det ju många som har sett de här dokumentärerna och tycker det är förfärligt. Så att jag tror det är väl en stor del. Sen kanske branschen behöver bli tydligare på varför ska vi köpa den här kycklingen som kostar 3 gånger så mycket i affären. Vad är mervärdet med den? Och det är ju kanske extra svårt idag när det är en tid där ekonomin är lite tuff både för oss som handlar privat och för oss kommuner. Så att det väl gäller där att visa och informera om varför. För det är ju lite ett problem att kyckling är ju väldigt billigt. För att vara ett djur så är det ju skrämmande billigt vad man kan köpa en hel kyckling för. Och det är ju det man vill hävda mycket i branschen, att det är hållbart. Alltså det har låg CO2-påverkan, vilket många kommuner mäter. Och det är gott, både äldre tycker om det, barn tycker om det. Så att det är ju liksom en stapelvara i kommunen, som jag sa innan, att vi köper ju väldigt mycket kyckling. Så att och tyvärr blir det då att då köper man ju de här turbokycklingarna. Och man kanske missar hela den här biten med djurvälfärdsfrågan. Att den har lite kommit i skymundan. Så därför är det ju extra viktigt just med det vi har sett i media. Att det belyses. Sen måste vi ju våga kanske minska inköpen av kyckling i kommunerna. Även om det inte är så populärt. Ersätta med vegetabilier eller annat istället. Och sen kanske att producenterna vågar producera mer kyckling med begränsad tillväxthastighet, ett långt ord. Och sen kanske skärpt lagstiftning, som Anna var inne lite på. Det här med bedövning är ju en sån viktig fråga. Jag tycker att djuren ska ju klart lida inget alls, helst. Så att det är många, många olika delar som behöver komma på plats. Det är många komponenter och många som är med här också gör olika delar så att säga. Men jag tänkte just på grossisterna som jag tänker att du antagligen har kontakt med dagligen. Liksom. Och djurens rätt arbetar ju med European Chicken Commitment som förutom krav på att sluta använda turbokyckling också innebär mindre trängselkrav på utevistelse. Allt för att göra det bättre liksom då för kycklingar. Mm. Men hur ser du då på grossisternas roll när det gäller att tillhandahålla också produkter som möter krav på högre djurvälfärd? Det är ju klart att grossisten har ju en roll i att de måste tillhandahålla det som vi kommuner vill ha. Men sen så är det klart att de kan ju inte ligga på lager på produkter som vi inte köper. Och så har det ju kanske historiskt varit lite att vi kommuner har en väldigt hög svansföring att vi ska bara köpa eko eller vi ska bara köpa detta och detta. Så kanske man ligger på massa lager som man sen måste göra sig av med. Så att det är klart att grossisten, den köper ju om vi har ett behov eller vi vill, om det finns en efterfrågan. Så att det måste ju börja med att vi kommuner måste ju efterfråga det. Och sen måste det kunna finnas tillräckligt mycket på marknaden också, för det är ju ett jätteproblem. Jag tror väldigt många kommuner vill köpa, eller vill inte köpa turbokyckling, men man vet inte riktigt vad alternativet är. Så att, men ha bra dialog med din grossist och se vad finns och vilka möjligheter finns. För att klart, de har ju liksom det här kontaktnätet och de vet ju vilka som finns. Mm. Men du, heter det, ni som har arbetat en del med de här, har du några råd och tips till andra kommuner hur man kan arbeta för att bidra till bättre djurvälfärd via upphandlingen då? Ja, en stor del är väl, man måste ju ha kompetensen kanske också, det är väl där det är svårt. Jag jobbar ju bara med livsmedelsupphandling, men det är klart att det är inte alla kommuner som har
de resurserna. Så att där måste man väl kanske försöka fokusera på det man tycker är viktigt i sin kommun och där det gör mest nytta. Och där är det ju ett problem med att vi hade jättegärna bara velat köpa långsamväxande kyckling, men att begränsade resurser rent ekonomiskt blir ju svårt. Och sen kan det finnas politiska mål. Vissa politiker vill inte att vi ska köpa mer vegetariskt eller servera mer vegetariskt i skolor, förskolor, utan de vill att vi ska ha kött gärna varje dag. Så att det är ju hela tiden en, att man måste liksom ha, argumentera för sin sak. Varför tycker jag det här är viktigt? Och för mig då så tycker jag ju att djurskyddet är en jätteviktig fråga. Att det vi serverar till barn och äldre ska ju vara så bra som möjligt. Både en kvalitet och miljö och just djurvälfärd. Att det är en viktig fråga som man inte får glömma. Så att upphandlingsmyndigheten har ju sina kriterier som ni nämnde innan. Som är jättebra att titta på. Där får man ju råd och tips om hur, vilka krav man ska ställa och hur man ska bevisa dem. Och dialog med leverantörerna såklart. Vi i Helsingborg, Greenpeace kom med en granskning, eller vad det var nu, vilka kommuner som har uppnått de här målen på 1,3 CO2 per kilo livsmedel. Och där var ju Helsingborg en av de kommunerna. Och det är klart att det är ju stor fördel med det. Men vi kanske inte ska bli för blinda på att bara titta på just CO2, utan att det finns den här andra parametrar som också är viktiga. För att nu är det mycket CO2-snack. Och det är klart att då är kycklingen bra. Men vi måste ju också kunna köpa bra kyckling. Ja. Så att, men det är en tuff. Jag har ju varit med, jag kommer ihåg då när den thailändska kycklingen kom. Typ 2015 någonting, det var det här med näbbtrimning. Så då plockade vi ju bort all den thailändska kycklingen. Och sen så har det ju varit då, som ni nämnde, kronfågel. Och då plockade vi bort alla kronfågelsprodukter i ett och ett halvt år, tror jag det var. Men det blir ju en ökad kostnad för oss som kommun. För att då måste vi köpa någonting annat istället. Som vi kanske måste betala mer för. Så att kycklingar är inte lätt, men det är en jätteviktig fråga. Ja. Nej, men jag förstår. Vad heter det? Jag ska bara säga till publiken att det går jättebra att ställa frågor, så ska vi se om vi kan få med det i, skriva det i chatten i så fall. Men jag har en annan sak, för jag läste en debattartikel, tror jag det var, eller någon artikel som du hade varit med i, som handlade om blockkedjeteknik. Mm. Det handlar ju lite om det här, hur man ska kunna följa processerna så att man vet om vad det är man upphandlar. Vill du berätta lite kort om det och varför du tror på det också? Mm. Och det är lite tillbaka till det som jag kom innan med transparens och spårbarhet, att livsmedel har ju en oftast lång värdekedja där vi har väldigt dålig insyn. Så blockkedjeteknik handlar ju liksom att gå från det här med all information som finns i papper och pärmar och istället då digitalisera. Och det hade ju gett stor effekt för oss att snabbt kunna få ut information, om det nu är veterinärsintyg eller vad det nu kan vara. Så blockkedjeteknik är ju ett sätt att lagra information och verifiera information. Och nu har jag mest jobbat med fisk, men vi snackar även om det här med kyckling, som är en problembransch. Jag vet ju utomlands att de har använt sig av kamerateknik just för att mäta det här med hothälsan. För att hur vet vi egentligen att kycklingen inte har ont i fötterna? Även om branschen påstår att de har inte ont i fötterna. Men hur vet man egentligen? Jag är lite allergisk mot att man säger grejer som man egentligen inte vet. Och där var det något, det var i Frankrike, jag kommer ihåg, där man hade då kamerateknik för att följa hur kycklingarna rörde sig och för att se olika avvikelser i mönster och sånt. Och det är sån data som man då kan använda in för att göra större korrelationsmätningar. Så jag tror blockkedjeteknik eller just den digitala världen finns mycket att vinna just vad det gäller djurvälfärd. För att idag är det jättesvårt att få ut information. Hur vet vi hur många kycklingar som dog på den transporten? Det är ju ingenting jag som liten människa på en kommun kan begära ut så där på en handvändning. Och det har jag märkt nu med den här upphandlingen som vi hade på huvudgrossist, där vi begärde ut dokumentation. Att det är jättesvårt, för att det finns inte. Ställer du frågan till en leverantör. Vi har ju mycket de här diskussionerna inom kost och näring med leverantörer. Så säger de att, men hur ska jag kunna veta hur långt den har transporterats? Ja, men du har ju svarat att din produkt uppfyller kraven. Då måste du också kunna ha bevisen för det. Och det är där liksom den här glappet finns i informationsflödet.
Ja, och det är ju uppenbart att det finns ett behov av det också. Människor och kommuner vill ju veta vad de köper, absolut. Tänker jag. Men vad heter det, Linda? Stort tack för att du delar med dig av dina erfarenheter. Häng gärna kvar ifall det kommer några frågor senare. Verkligen inspirerande att höra hur ni har arbetat. Men då tänkte jag att det skulle vara dags för Cecilia igen att presentera vilka kommuner som ligger 10 i topp. Spännande, Cecilia. Är du med och är du redo? Jag är redo och med, och jag förstår att vi alla vill veta nu. Vi börjar med att titta på placeringarna närmast prispallen, tänker jag. Alltså placering 4-10. På 10:e plats hittar vi Håbo kommun med 121 poäng. Och på 8:e plats har vi Gotland och Järfälla på 122 poäng. Det här är ju en delad placering, så precis som i sportsammanhang så uteblir då plats nummer 9. På 7:e plats har vi Tierp, 126 poäng. På 6:e plats har vi Knivsta, 129 poäng. Och på 4:e plats har vi en delad placering igen, Karlstad och Kristianstad på 132 poäng. Och maxpoängen i år var 182 poäng. Så här jämnt har vi aldrig haft i toppen förut med flera delade placeringar. Vi känner igen Knivsta, Tierp och Järfälla på topplistan. De har flera tidigare toppplaceringar i ryggen. Kul att se er här uppe igen. I övrigt har det dock rört på sig ovanligt mycket i 10 topp. Mälardalen utgör det starkaste fästet i år. Och nu tittar vi vidare vilka som står på prispallen. På 3:e plats hittar vi Härryda kommun som är ny på 10 i topp. Och på 2:a plats hittar vi Burlövs kommun som ju vann rankingen 2023. Och dessförinnan också har funnits med på topplistan både under 2020 och 2021 med 139 poäng. Totalpoängen var, som ni kanske minns från förra bilden, 182 poäng. Och här skiljer det sig alltså bara en poäng mellan 3:e och 2:a pristagaren. Vilka har vi nu då på 1:a platsen? Här har vi årets vinnarkommuner Eskilstuna som får guldet med imponerande 144 poäng av 182 möjliga. Och Eskilstuna har klättrat många placeringar sedan förra året. Då var de på plats 35. Och det är också första gången som Eskilstuna har landat bland de 10 bästa kommunerna. Och här ser ni en bild från i måndags när Djurens Rätt hälsade på och gratulerade till vinsten. Och nu, Sebastian, är det väl dags för oss att säga grattis här också. Ja, men det tänkte vi göra. Ska vi se i alla fall Björn är med oss. Vi har Björn Eriksson, måltidschef i Eskilstuna. Hejsan, hejsan. Hej Björn, hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Stort grattis till er i Eskilstuna också. Tack så oerhört mycket. Du, vad heter det, som Cecilia nämnde här precis, så har ni klättrat många steg från förra årets placering. Då ni var på plats 35. Vill du berätta lite hur ni har jobbat för att åstadkomma det? Ja, absolut. Eskilstuna har ju liksom under lång tid jobbat ganska hårt med hållbarhet och miljöarbete, men kanske inte med speciellt fokus kring just livsmedel och så vidare. Men förra året så beslutade man om en ny riktlinje för måltidsservice. Vi har ju en samlad måltidsorganisation för alla måltider i vår kommun. Och man hade jobbat utifrån en ganska gammal riktlinje, så det beslutades som en ny, och det har medfört att vi har kunnat ta flera stora steg, strategiska beslut som har bidragit till det här. Vi har också jobbat hårt med en utredning som vi har kallat för klimatfärdplan, och den gick egentligen ut på att undersöka liksom vad som skulle krävas
för att närma oss klimatpositivitet som är liksom en av Eskilstunas övergripande mål att vara klimatpositiva 2045. Och den utredningen gav oss väldigt, väldigt mycket i information kring liksom vad är det vi behöver tänka på bredd och långsiktighet helt enkelt. Ja, men det låter bra och som ett strategiskt arbete som ni har tänkt efter kring. Jag ska bara säga någonting till deltagarna först innan jag börjar prata med dig. Fortsätta prata med dig, Björn. Ursäkta, men jag sa fel tidigare, hörde jag, och att om ni har frågor så ska ni ställa dem i fråga och svar-funktionen, inte i chatten. Så att skriv dem där. En sak som vi hörde här tidigare också är att många kommuner har ju sänkt sina nivåer på bland annat djurskyddskrav, men då vid upphandling på grund av det här höjda kostnadsläget som vi alla är medvetna om just nu i samhället. Men ni har istället höjt de här. Hur kommer det sig att ni lyckades med det samtidigt? Ja, men med hjälp av den nya riktlinjen och den här klimatfärdplanen så har vi kunnat presentera en bred bild av vad som liksom behövs göra för politiken. Det har gjort att de har valt att prioritera livsmedel rent ekonomiskt. Till i år så har vi inte haft några effektiviseringskrav överhuvudtaget på livsmedelssidan, utan man har istället valt att vara tuffare i kraven på att effektivisera som inom områden som personal och lokaler och energianvändning och transporter och så vidare. Liksom. Men istället kanske till och med tvärtom valt att satsa på livsmedelssidan. Ja, jag förstår. En annan sak är så här att jag har förstått att Eskilstuna skulle gärna vilja välja bort kött från turbokycklingar som vi pratade om här tidigare till förmån för mer hälsosamma kycklingraser. Hur har det gått med det? Hittar ni leverantörer eller är volymerna kanske för små? Ja, tyvärr så är det ju så att volymerna är för små. Vi har i vår senaste upphandling kravställt utifrån de volymerna som vi tror är rimligt att vi kan få tag i tillsammans, liksom, har vi utrett det med potentiella leverantörer och så vidare. Men vi är ju en bra bit ifrån helheten helt enkelt, tyvärr. Så är det. Men vad är det då som gäller? Är det att man liksom försöker tala om att det här är någonting man efterfrågar så att det kanske kommer i framtiden? Ja, absolut. Jag hörde också det tidigare, just det här att våra leverantörer plockar ju inte in artiklar som inte vi efterfrågar, och framförallt lägger de dem inte på lager. Så att kan de få lite mer säkerhet från oss att vi verkligen kommer köpa de här sakerna, så jobbar de hårdare med att få fram dem också, och det kommer gynna oss allihopa helt enkelt. Ja, jag förstår. Okej, men du, vad heter det, på senare år så har ni även satsat mer på växtbaserad mat än tidigare. Hur jobbar ni då för att hitta rätter som uppskattas när ni gör de här förändringarna på menyn? Så man skulle ju kunna tro att vi har gått till mer liksom helvegetariska alternativ, och det har vi egentligen inte gjort, utan kanske nästan tvärtom. Det vi liksom har valt att fokusera på lite mer än kanske ens prata om vegetariska alternativ och alla de här sakerna, är att titta mera på helhet. Vi vill ha en helhet kring hållbara måltider. Och den bygger ju såklart på att medvetet jobba med liksom utveckling av menyer och rätter där den vegetariska delen får ta en otroligt stor plats. Men kanske inte att vi bara väljer bort animalier, utan liksom tittar mer på vad är helhetsbilden här. Till exempel så har vi jobbar vi mycket med innovationer kring så här 50-50-artikel, liksom produkter, typ en köttbulle. Liksom. Det är ju positivt i många perspektiv, för då har vi också råd när vi behöver köpa mindre kött att köpa hållbart kött. Så det är liksom, jag tror att en väg att gå här, det är att verkligen titta på helheten helt enkelt.
Efter, så att det sticker ut på det sättet. Men har du några råd och tips till andra kommuner? Jag tänker att många säkert vill ha det när man vinner sån här utmärkelse. För, vad ska de göra för att göra liknande resa som ni? Ja, nej men, en framgångsfaktor tror jag det är just långsiktigheten. Inom offentlig verksamhet så har vi ju lite mandatperioder och politiska svängningar att förhålla oss till. Men i Eskilstuna har man gjort en tydlig liksom, en ståndpunkt tydlig liksom, att vi ska jobba vidare med det här över mandatperioderna. Vilket har gett oss också möjlighet att tänka lite mer långsiktigt och förankra liksom, idéerna bredare politiskt än kanske bara hos majoritetspolitikerna just för tillfället. Liksom. Och där ligger väl ett väldigt, väldigt mycket i vårt arbete. Det är att verkligen förankra det, både politiskt men också i övrig organisation. Sen så tänker vi att vi har också omvärldsspanat massor. Det finns massor med bra exempel på både offentliga verksamheter men också privata verksamheter som har kommit otroligt långt i det här och våga ta hjälp helt enkelt. Och sen att våga vara innovativa och kanske fundera över att hur ska vi utveckla de här sakerna själv, för att till viss del så tycker väl vi kanske att liksom branschen, måltidsbranschen, den går lite för långsamt om vi ska klara av att nå våra både miljömål och ja, klimatmål och hållbarhet överhuvudtaget. Liksom. Så vi behöver driva på det och vara liksom med i den processen och både kravställa såklart men också kanske till och med jobba med innovativiteten själva. Helt enkelt. Ja. Ja, bra tips. Jobba med innovationen själva och se till att det finns en bred förankring helt enkelt. Ja. Vi har fått en fråga här då från Thomas Hemmingsson, Motala kommun. Konkret, vad har ni ändrat? Vad har klimatfärdplanen och policyn ändrats i era inköp? Ja, alltså i inköpsmönstret så kan man väl se att till skillnad från förut så var våran upphandling ganska bred. Det fanns mycket att välja mellan och vi var ganska fria. Alltså köken kunde välja ganska fritt, vilket gjorde att vi till viss del då hade upphandlat till exempel en ekologisk produkt, men köket gjorde valet att köpa en annan produkt på grund av ekonomi. Så att vi har ju tagit en helt annan inriktning styrningsmässigt. Vårat livsmedelsavtal idag är ganska smalt. Vi har inte gett utrymme för mycket valmöjlighet, vilket innebär att vi kan förhålla oss till det i de strategiska besluten helt enkelt. Det är väl liksom det mest konkreta att bli lite tydligare med det. Med det sagt så kan man ju då tro att vår organisation skulle säga varför har vi ingen valmöjlighet? Men det handlar också om förankring och förklara helheten och varför. Och det har vi lagt otroligt mycket tid på, att hela vår organisation ska förstå att de bidrar i det här. Det låter klokt. Men du, Björn, varmt tack för att du kom och berättade hur ni har lyckats arbeta med djurvänliga val i Eskilstuna. Och tänkte gå på ett avslut här nu. Vi vill ju rikta ett varmt tack till er andra också som har varit med här idag. Linda, Anna, Cecilia. Och återigen grattis till er i Eskilstunas kommun som tog hem årets första plats. Tack. Givande samtal tycker jag, och alltid lika spännande att se vilken kommun som blir årets djurvänligaste kommun i Sverige. Till vår publik hoppas jag också att ni haft en spännande, lyssnat på ett spännande webbinarium och att ni har fått inspiration. Att ni tar med tips på hur er kommun kan arbeta och bli mer djurvänlig. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Vill du se den här presentationen igen eller tipsa en vän eller kollega? Då kan jag berätta att vi snart kommer att lägga ut den här på Djurens Rätts YouTube-kanal. Så håll ögonen öppna och gå in där. Och är du nyfiken på var just din kommun hamnat i årets ranking, då kan du gå in på vår webbplats nu, djurensrätt.se, och läsa om det här. Här kan du också läsa om de olika trenderna bland kommunerna samt hur undersökningen är genomförd. Nu återstår det bara för mig att tacka för mig. Och säga på återseende. Tack, tack.